Schule war, ob es nicht mehr in der Optik. Wie fastnar die Systeme ins zweite Rum. 20 Wänner utanför svenska rum. Utomhus. Vi kan kalla det centrum. Skumt. Hur utanförskap centraliseras samtidigt som vår politik marginaliserar. Håller vi på att bli enade? Jag ser adeln gör det, men när ska arbetarklassen bli förenade? Hälften kastar stenar och resten är förstenade. Jag pekar på problemen, men i allt för upptagen tittar på min bruna hand. Har han blod på sin hand? Har han snattat med sin hand? Får man ens skaka hand med hand? Så jag bytte sida och sträckte fram min hand. Och det slutade med att vissa ville åt mig ljusare del av arm. Så jag sträckte fram min andra arm, såg en snut komma fram, bad om hjälp med klumpen i min hals. Han sträckte fram sin famn. Jag kom fram, han tog ut sin gun och sa: ner på mark. Du är arresterad för olaga teorier om varför vissa har sociala fucked up band. Och när historien finns inte på band. Så jag fick gå ändra min text för att ändras komplext. För min SM-kontext bidde på en svensk respekt. Och jag lärde mig att i Sverige får man inte ta för stora kliv. Så vi tog alltid sats, men fastnade i våra liv. Tog några tunga kliv och insåg att det där var inte Sverige. Det där är politik. Som gjort förorten trång och landsbygden gles. Vi fick aldrig mötas halvvägs. För våra politiker tog debatten. Så allting blev skevt. Men jag vet att jag har något gemensamt med en sverigedemokrat. För vi båda såg nedskärningar. Klart det bygger upp ett hat. Jo, men vart? Mellan varann. För ni politiker klippte min och rassens band. Ni tog fritidsgårdar, vårdcentraler för att öppna upp en bank. Så nu är rassen och blatten punk. Och vi skyller fortfarande på varann. Vi delar dock en sak, och det är klassrum. Och jag snackar inte om skolan. Jag vill snacka bort om ideologier. Där ni strukturellt diskriminerande politiker sitter likt ett förbund och delar upp oss alla ett fack. Så rassen borta i Blekinge så skyller alla sina socioekonomiska besvär på mig som svart. Och jag går och spör rassens oskyldiga vän för att den oskyldigas rassevän fått fnatt. Så förutom vår skatt bjuder vi även politiker på ett gott skratt. Men jag lovar mina vänner, om ni bjuder på ett tungt samtal bjuder jag på Sveriges bästa kebab. Och efter en kvart kommer vi alla inse att det gäller att sträcka ut handen först. Tack så mycket mina vänner. Tack. Simon! Tack Simon! Tack snälla vänner. Tack. Tack. Ja, tack. Vilken avslutning på vår förmiddag. Underbart. Man hör mig, va? Stabilt. Hey, tänk om jag glömmer vad jag ska berätta om. Nej Simon, tänk om. Det finns något viktigt du vill berätta för dem. Okej, men tänk om jag är bort mig och framstår som ett fån. Nej Simon, tänk om. Det finns säkert någon som viskar ej. Jag tror jag känner igen mig honom. Men tänk om inte det är så, de bara vill skratta åt mig. Nej Simon, tänk om. De är här för att stötta dig. Tänk om rasister har rätt om det de säger. Nej Simon, tänk om. De bara förutsäger och blandar okunskap med Karl XII:s grejer. Tänk om muslimer är terrorister och vill spränga mig. Nej Simon, tänk om. Assalamu alaikum, frid vare med dig. Tänk om alla judar är som Ariel Sharon. Nej Simon, tänk om. Många judar säger shalom till det fred, så fokusera på dem. Tänk om vi svarta juriska och lata. Nej Simon, tänk om. Vi alla är lika, titta färre på er handflata. Vissa svarta må vara desperata, men glöm inte att Black Wall Street en gång i tiden var USAs största affärsgata. Tänk om tjejer kunde släppa mer. Nej Simon, tänk om. Det är inte vad han ser. Okej, men tänk om tjejer kunde få mer plats. Ja, det är sant. Men den platsen har ersatts av kvinnohatande män som fått sig en turplats. Och ni sitter samma sin och diskuterar svarta muslimer och kvinnors köplats. Så nu när hatet smaksats sitter våra partier och bråkar om en riksdagsplats. Simon, tänk om det går för långt. Nej Simon, tänk om. Kunskap ska inte sitta strångt. Det ska vara inträngt. Som våra brist på bostäder. Trots att Sverige är avlångt. Sol, vind och vatten var en fin sång. Men när mina vänner i Husby dog, varför stod ingen flagga på halvstång? Kan vi prata om en annan gång? Men tänk om SL-biljetter inte var så dyra. Och tänk om ensamstående mamma hade pengar efter sin hyra. Tänk om Malmö bibliotek var öppet till 10 och inte klockan 4. Och tänk om migrationsvägar inte var så dryga. Tänk om våra nyanlända var mindre blyga. Och tänk om ni vuxna lyssnar mer på era barn som slapp smyga. Och tänk! Tänk om den tyska piloten var arab. Ska han ens fått flyga? Och tänk om studenter slapp ta sms-lån. Och tänk om statliga Vattenfall inte la fucking 97 miljarder för att köpa in sin nivån. Och tänk om tiggan slapp göra personrån.
Tänk om samma tiggare lyssnar på sin fru och sa snälla Bosse, snälla inte till bostadslån. Och tänk om jag behöver lycka. Va? Tänk om jag behöver fucking lycka. Hör ni mig, tänk om jag behöver lycka. Nej Simon, tänk om. Jag är ditt ego, behöver ditt begär. Och vad återstår då kvar? Lycka mina vänner. Tack så mycket.